Okej, sen förra veckan så har jag slösat extremt mycket pengar. Varit ute 3 gånger. Wow, party! Jag har varit och sett en musikal. Jag har sett Rent som Viktor Rydbergsskolan gjorde och den var toppenbra! Så här gör jag alltid. Toppen, toppen säger jag, toppen. Den var jättebra och de var asduktiga. Sara kom tillbaka. Som vi har saknat mycket. Nu är hon äntligen här igen. Tja! Och här kommer Alinix också. Får jag sitta? Ja. Så kom hit. Jag vet varför veckan är stel, men det är inte min hälsa, det är Alinas hälsa, hon kan berätta det. Berätta det där med naglarna. Ja! Jag har inte varit stelast! Det är den bästa. Ja, Alina ska berätta varför veckan är stel. Nej, men får ni berätta det. Okej, kolla här. Alina satt så här. Och det var en tjej som kom fram när vi var på stället. Nu var ute. Och så kom hon fram och jag satt själv i bordet så började prata. Och sen så kom Alina och då skulle jag gå på toa och då var Alina där. Och så satt hon och pratade lite. Och sen så kände sig Alina lite underlägsen för de var så här coola tjejer. Och verkligen ascoola, jättehippa. Och så bara satt Alina så här. Och den tjejen bara, åh vilket fint leende du har. Och Alina tittade och sa, vilket fint nagellack du har. Ah. Alina bara, åh tack jag vet! Så här ser Alinas nagellack ut. Nej! Hon bara, tack så jättemycket! Och typ visade upp för sig jättemycket. Hon bara, nej, alltså jag menar leende. Och det tyckte Alina var pinsamt. Det är så roligt. Alltså det är min bästa historia någonsin. Jag är så ledsen att jag inte var med. Ja, jag med. För övrigt kommer den där gubben som jag pratade om för några veckor sedan. Han med halsduken. Han med gruppen av halsduken. Han, ja, sa han här gubben. Nej. Nej, jag bara tänkte gubbe. Jo, ja. Han kommer fler ofta. Han gör det? Ja, han kommer jätteofta. Och pratar ni? Nej, det gör vi inte. För nu känns det lite så här, det är lite stelt. För att nu har vi liksom pratat en gång om det. Och då känns det som att nu ska vi liksom ha någonting gemensamt och kunna liksom ta upp en konversation. Men det blir bara så här, hej! Hejdå! Hejdå! Nej. Karin, du ska inte ha körkort nu. Du ska ha körkort 2 år efter mig och Sara. Precis. Okay, Sara, din video var jättebra för att vara i en tagning. Jag har faktiskt lite erfarenhet av att spela in i en tagning som jag hade så problem med klippningen och det är inte det enklaste. Så du gjorde ett jävligt bra jobb. Sara, jag tycker inte alls din video var ointressant. Sa jag att de var det? Ja, för att du sa ointressanta saker. Men du hade skrivit upp och intressanta saker. Jag tyckte att det var väldigt intressant med elitserieappen. Verkligen. Var det så att du laddade ner dig själv till och med? Hörde jag rätt om det? Ja, precis. Oskar, din video var jätterolig igår. Jag skrattade asmycket. Så gjorde du inte ens det? Nej, men jag skrattade i huvudet. Lite Hanna. Hon var jättesnygg i sin video. Ja, och jag skrattade åt dig. Jag visste det. Just det. Jag visste det. Det skrattade jättemycket åt. Men jag vill inte gå upp på scenen. Kör på. Du kommer lätt vinna för du är grym! Grym! Hannan, ät något gott bulle. Nu har vi viktigare saker att prata om. Så hejdå, Sara. Vi ses imorgon. Hej hej.